Jag drog ut... jag drog ut... Ja, vad drog du ut? Berätta nu. What the fuck? Såg du som jag landade eller? Hej och välkomna ska ni vara till ett spelas nytt avsnitt här på min kanal. Hej Softies! Goddag, goddag! Nu var det länge sedan vi körde det här spelet igen. Ja, jäklar du. Ja, det är bara för att vi har väntat specifikt på den här lamaraman som har kommit. Ja. Ja, det finns ju faktiskt... Cool. Det finns ju faktiskt challenges där nu. Jag vet, man, det är inte så att man får en bil. Det är bara att man kan få typ skins till bilen. Det här skinnet kan man till exempel få. Och den här lilla huvudgrejen kan man till exempel få. Och så kan man få en titel, lite hjul och lite... Vad är det här? Epic Limited Player Anthem. Vart kör du det? Skitsamma, det är en låt i alla fall. Ja. Usch då, det är ju Fortnite-låten. Ja, precis. Usch då. It's a Fortnite-låt. Ja, Fortnite. Men det står det så här, play Spike Rush. Är det något speciellt mode man måste spela för att få det här då? Drop into online matches står det. Skitsaksamma, vi kan kolla på det sen nu. Först och främst ska jag köpa lite saker här. Det är ju så här att i Free Item, det är köp och köpa. Det finns en liten topplama på Free Item, så har du köpt sett den? Nej, i shoppen eller? It's free! Item shop. Ja, men jag hittade, förutom att de har lagt in den här kaskadsnubbens tjosan, så hittade jag, de har lagt in en bundle som heter Playing with Fire. Nej. Jo, den. Och så kan man köpa Fennec. Va? Fennec? Nu har jag den här Fennec, men den här Fennecen här, den här ser ut som att den inte har, mina Fennecs har ju liksom en färg på sig. Det här ser inte ut att ha. Och den här eldig. Nej, den ser inte ut att vara någonting. Sen har man Fire God, det är en animated decal. Man får alla de här sakerna. Plus den här. Kostar 222 riktiga den kronor. Jag ska köpa den. Så. Det är ju helt vansinne. Ja. Låt och folk, om det är nu så att ni köper det här packet, inte gör det är inte en uppmaning. Men om ni skulle göra det så får ni jättegärna använda min content creator kod. Chris Whippet heter jag här någonstans. Jag vet inte hur man får fram den faktiskt. Men det är på någon knapp. Vet inte då. RBRB, LB, jag vet fan. Så, skitsamma. RT. RT är det till och med. Yep. Men mindre om det och mer om garage. Ska vi se här. Customizes car. Customizes. Vi tar preset 3 här då. Inte preset, preset eller kanske. Ja, det gör det faktiskt. Nu ska vi se ifall det är så att det är olika färger på de här. Inte. Nej, det är banne med en helt clean bil. Fan, vad bra. Men vad har du på din då? Varför... Det är orange och blå delar. Den här är helt, den här är svart. Ja, den är så original alltså. Ja, den här är svart. Det här är orange och det här är svart. Och det är nice. För det var egentligen det jag ville ha. Jag vet inte varför jag köpte de här färgerna. Det är nog bara för att jag inte haft någon annan möjlighet faktiskt. Ja, det är möjligt faktiskt. Nu ska vi se. Fire God, eller vad heter den? Jag vet faktiskt inte vad den heter. Det var något med eld på. Här är den. Fire God, oh my fucking god, eller? It's a beautiful. Coolt. Ja, förutom att man måste ha dem i rätt färger då. Typ kanske så här. Kanske. Men varför kan jag inte, du vet? Om jag vill ha den här till exempel i... Oh my fucking god, det här var nice. Hallå där, team. Hallå där. Kan jag ta dem i mina färger? Eller? Det blir så här jättesnyggt. Jag ser ju inte. Nej, just det. Du ser ju inte detta, nej. Nej. Fick ju ingen invite där till klanen. Jag skulle vilja se de senaste man har köpt, typ. Mm. Det får du inte. Nej. Här har vi den. Pyros. Tar vi den där. Så tar vi den där som jag köpte precis. Det är 5-5! Och så fick jag det andra teamet. Förbannat också. Ja, gott folk, som ni ser här nu så fick jag ju det andra teamet. Så det blir ju lite fail då när man väljer såna här färger. 6-6 var det till och med. Ja. Oj, det är ju... Det är spikar, ja, det är av spiker. Ja, han det är missade! Sån... Han... Det är som man håller i bollen och åker in i mål med. Han fucking missade målet. Hur bostar man? Just det, B. Ja, helt glömt hur man spelar det här spelet. Nej, jag trodde jag fick den.
Ja, det där var väl inte så jävla svårt. Våran teammate tog bollen och missade målet. Ja, jag såg det. Han körde ju jämte. Han kanske spelar med en potatis. Ja, det är möjligt. Det är möjligt. Det här är spike rush, gott folk. Man har spikar och kör mot bollen och fångar den som ska in i målet. Jag kan inte se själva... Woo! Skillen i det här. Men å andra sidan så missade jag våran team ett mål från första början. Så. Gjorde du? Var det du som gjorde mål där? Nej, jag var bakom. Det var handklappningar på dig. Ja, jag klappade ju händerna då. Ah, okej. Okay. Snyggt. Nej. Åh nej, fan. Jag drog ut... Ja, vad drog du ut? Berätta nu. What the fuck? Såg du som jag landade eller? Jag gjorde en GTA-landning. Du snurra? Jag såg du inte det? Nej, ska jag kolla här. Ah, jäklar! Det var för att du hade bollen liksom ja, under dig. Ja, ja. Men min USB-sladd drog ut. Okej. Okay. Weird. Var du så fan? Det är din boll. Det gör inget. Snyggt där. It's okay. Halleluja! Jag är mål nu då. Det är inte jag. In i mål. Det är inte jag som har. Jävlar vad du hoppar. Det är inte jag som har den! Det såg ut som du. Gud, hur många gånger ska jag säga det? Ja, tills jag hör. Ja. Fan vad högt han hoppade! My god. Nu var det ju ett tag som vi spelade Rocket League softies. Ja, det är ju jättelänge sedan. Ja, till och med. Jag har nästan glömt bort hur man boostar till och med. Nej, softies! Fan också! Jag såg det där. Du missade bollen. Det var bollen snyggt helt. Ifall jag faktiskt hade fått med mig bollen där. Vi var fyra. Kolla! Vi var fyra personer som åkte in i mitten. Oh my fan, god. Det där var ett snyggt mål. De bara kastade upp jag känner lite så här med Spike Rush. En match och aldrig mer. Ja, nej, men det räcker. Ja. Gör det. Det jag förstår inte varför de har med Spike Rush som en du måste spela det här modet för att få när man inte vill. Ja, precis. Och jag trodde det var jag som sprängde din kompis. Kom igen, soffan! Ja, snyggt. Oh yeah. Jag trodde det var jag som sprängde din kompis. Jag förstår inte varför de har detta modet. Liksom som att du måste spela detta modet för att få de här sakerna. Nej, men det är ju fan 3v3. Kan du inte... Jag trodde det var 6v6. Kan inte vara... Jag trodde det var 5v5, ja. Ja, det... Vi hade kallat bara två. Ja. It's okay. Ja. Åh nej. Nej, han snodde den av dig. Det gjorde han faktiskt. Och då försvann mina spikes med. Ja. Jävlar vad han hoppar. Och så missade han. Han missade. Fast det där var jävligt snyggt dock. Ja, det var det. Oj. Softies? Ja, det var du. Jag vet nej, inte. Den lossnade! Jag kan säga så här, jag vet inte hur man kontrollerar spikesen. Nej, de bara verkar försvinna lite då. Ja, nu är jag upp och ner. Eller har jag fel? Nej, du har rätt. Nej! Åh, skärmbål! Ja, vad skulle jag göra? Ja, det här är precis vad skulle du göra. Jag tog ju han på kanten. Ja, nej, men det är okej. Nu vinner vi det här. Jag försökte åtminstone. Du då? Ja. Hade du träffat bollen där så hade du ju flugit in mål med. Ja, ja, ja. Men nu gjorde jag inte det utan det var du. It's all you, baby. Hallå så. Snyggt. Nej, nu. Alltså varför får du lag spikes i det här? För det får jag. Det är för att det är spike mode. Ja, det är därför alltså. Ja. Är på. Det är fredagsmiddag. Va? Mina spikes försvann! Ja, det är ju jättestörande att det blir så. Jag sköt. Jävlar vad han försvann. Hallå så fan. Jag måste byta USB-kabel sen känner jag. Jag är på taket. Jag hjälper dig. Bollen var under däck, jag kunde inte köra. Vänta nu, det finns en knapp. Gör det? Oj, vad gjorde jag där? Vad för knapp? Ja,
Nu åker du i mål! Vad är det för knapp? Kan man ta bort spikes? När man har... Ja, LS, vad är det? Ja! Jag fäller in spikes... Ja, det var ju dumt att jag gjorde det där dock, men okej. Okay. Vad är LS för knapp? Ja, den left trigger. Jaha, nu! Nej! Jo. Jag har varit sprängd. Ja, visst. Men det var bara när man hade bollen. Ja. Allt funkar inte. Nej, precis. Och det är det som är grejen. Eftersom det är lite GTA-fenomenet. Ja, ja. Eftersom det är vi tut. In i mål, in i mål! Eftersom vi åker och vrider på den och så tutar vi samtidigt. Ja, precis. Så kommer vi åt den där. Men jag måste byta kabel, känner jag. Sitter den löst, eller? Nej, det verkar nästan onekligen så. Jaha. Ja, det kanske inte är något vidare. Let's go! Nej, oh my god! Andreas! Han fick spikes en dir! Ahmed står det. Nej, men vad gör han, den dumme jäveln? Han är... Han fucking snudde den av med luften, jävla... Pottan! Få in den i målet! Woohoo! Fan, jag försökte kasta in den i målet, sa du då? Ja, du menar att du fällde in spikesen, eller? Japp, yep, jag voltade runt och sen fällde in spikesen. Jag hade kunnat funkat. Fan, hur hoppar de iväg sådär långt? Nej, han fällde ut den! Eller jag menar, nej! Han skulle... Jag tar en Andreas. Vilken hård uppvärmning. Ja. Fan, jag har ingen boost. Nej, jag har ingen boost. Fan. Jag tror vi vinner den här ändå. 13 det sekunder. Det bör vi göra, ja. Jesus Christ, vilket stökigt mode. Fy fan vad stökigt det här var. Ja, det var det. Jättestökigt faktiskt. Oj. Sluta puttas. Puttas. In med den i mål. Ja, fick det från mig. Woohoo! Snyggt så fan. Nej! Jag skulle kasta iväg den. Jag hann inte. Den där pottan i mitten då? Han får aldrig vara med och leka igen. Nej, han får vara med. Han snodde boll. Vi kickar ni från crew. Gott om folk om. Vad tycker ni om det här modet? Jag skulle säga att det var skittråkigt faktiskt. Ja, det var det. Det var nog en av de tråkigaste modsen jag har spelat i mannaminne. I Rocket League. Det här ska nog heta det tråkigaste modet i Rocket League. Den här videon. Anyhow, gott folk. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Kommentera, prenumerera. Kika in morgondagens video så ses vi där. Ha det bra! Hej då! Hej då! Fy fan, vad tråkigt mode! Här, du har lite spikar.